21 och 15, Alessandro äger en pizzeria och är nästan alltid där när pizzerian är öppen. 100% arbetar han om man jämför med att 40 timmar per vecka är heltid. Så heltid eller hela är 40 timmar. Okej? Om ni ser öppettider, måndag till fredag är det 11 till 23. Hur många är det? 23 minus 11 är 11. 11 timmar. 11 till 11 är det 12. 11 till kvällen. 6, 7. 11 till 20 är 9. 12 timmar är det. 12 timmar. Så måndag och fredag så har vi 12 multiplicerat med 5. Det är 60 timmar. Och sen lördag 12 till 1. Det är 14 timmar. Eller 24. 1. Nej. 12 till 00 är det 12 timmar plus 1. Okej. Okay. Så har vi lördag. Lördag är det. Lördag har vi 13 timmar. Och sen söndag. Då blir det 11 till 22. Och det, om det är 12 timmar, då är det 11 timmar. Och där har vi hela den där. Då har vi 4. Så har vi 84 och 5. Så vi delen är 84 den här gången. Och hela är 40. Så vi 84. Dividerat. Om vi kan kanske förenkla den här med 2. Kanske det enklare. Så vi 42. 20 delar. Så om vi multiplicerar det med 5. Eller med 2 till en gång till. Kanske det är bättre med 2 till. Om vi dividerar båda med 2 till. Så har vi 21 tiondelar. Multiplicerar vi med 10. Så att det blir 100 där. Och det här 210. Det vill säga han jobbar 210% per vecka. Det är alldeles för mycket.